Hej och välkommen tillbaka till Sifan TV och ännu en video om julborden på Östersjön. Jag heter Heidi och i den här videon så ska vi kliva ombord på Birka Gotland och ta jultempen på fartyget och inte minst testa hur julbordet smakar. Så häng med! Ja, det var många ivriga julkryssare som klev ombord samtidigt. Så det blev lite trängsel där när vi skulle hälsa på befälhavare Pontus Jönsson. Hej! Hej! Tack så mycket! Välkomna alla Sifans följare på den här julbordskryssningen på Birka Gotland. Vad trevligt bemötande när man kommer ombord precis. Vi hade fått bord i à la carte-restaurangen, Salongen. Men jag vill visa er hur trevligt uppdukat det är även i Sjösalen, Birka Gotlands bufférestaurang. Hela känslan är som att man går runt bland små skärgårdsbodar som just nu också fått snö på taken. Med kökschef Niklas Stenberg bredvid som guidande matciceron fortsatte vi mot Salongen. Restaurangen börjar med bistro bakfickan som nu fram till den 26 december fått bli en del av julbordskonceptet medan bistron fått flytta upp till terrassen. Några av er har i andra videor efterfrågat vita dukar och det får ni här. Det är prydligt och snyggt med rött sidenband runt servetten och så små julmysiga godispåsar som ser ut som små tomtesäckar tyckte jag. Birka Gotland kan stoltsera med att ha Östersjöns största utbud av egen inlagd sill på sitt julbord. Så är sill viktigt för dig så blir det här kanske ditt självklara val. Och jag förstår att de vill imponera från starten. För det här är ju faktiskt det första julbordet någonsin sedan fartyget blev Birka Gotland. Här finns hela 18 olika sillsorter och vi ska höra efter vad Niklas har att säga om några av sina favoriter. Då får man absolut inte missa, enligt min åsikt, kumminsill med lagrad gårdsost som är en krämig, härlig sill med riktigt smakrik, härlig ost och kummin som det är bara så himla gött. Sen så har vi även en nypon tellicherry-sill. Tellicherry, det är alltså en svartpeppar som man använde mycket förr i tiden i Sverige. När Ostindiska kompaniet startade för drygt 200 år sedan. En lite mildare svartpepparsort och nypon-smaken är väldigt angenäm tillsammans med den liksom klassiska sillsmaken. Och sen så tycker jag att den currysillen vi har är väldigt trevlig också. Curry och äppelsill. Det är inte så vanligt i Sverige. I Danmark är det standard på alla sillbord man har. Det är ungefär som våran form av senapssill skulle man kunna säga. Flera olika rätter med strömming och lax finns också. Plus att ingen annan har inkluderat så mycket skaldjur på sitt julbord. Räkor, kräftor och musslor serveras på en fräsch bädd av is. Hör du till dem som gärna väljer vegetariskt och veganskt så hittar du inlagd svill liksom olika sallader, exempelvis rotsellerisallad med valnötter, syrad kålrot, sirapsrostad kål och förstås rödbetssallad. Kallskuret är temat för nästa tur och här har Birka samarbete med flera lokala leverantörer. Välj mellan julklassiker som rullsylta, oxbringa, kalvsylta och paté innan du går över till det som brukar kallas småvarmt. I de rödlackade grytorna finns köttbullar och olika korvar, men man hittar också Janssons frestelse här, revbensspjäll med tellicherrypeppar och ingefära med mera. För fiskälskaren finns torsk med syrad lök och färsk pepparrot samt lax med syrad blomkål. Jag hittade också varma veganska alternativ som gotlandslinser med tofu och rostad rotselleri med fröcrunch. Hedersplatsen går till den griljerade julskinkan som får allra bästa betyg av mig. God smak, precis rätt tid i ugnen, plus att uppskuren i smakfullt lagoma skivor. En klick fartygets senap på och lite brunkål till, det var perfekt. Personligen hade jag inte plats för ost, även om det såg mycket gott ut.
Men dessertborden mellan pyntade julgranar och stora pepparkakshus, nej men det kunde vi inte hoppa över. Birka Gotland har 3 förportionerade desserter. Bäst var chokladmoussen gjord på lyxig Valrhona-choklad. Plus att de har en charmig glassvagn. Glassen tillverkas i Helsingfors och det känns verkligen att den är gjord på bra råvaror. Min favorit var apelsinsmaken. Drycker ingår också i Birkas julbord. Vin, öl, läsk och kaffe. Men även om charmfaktorn var på topp, hur var det då med smakerna om vi försöker vara lite kritiska? Sillen var jättebra, men kanske borde smakerna varit mer distinkta om man nu ska ha 18 olika sorter. Favoriten var i alla fall färskost och kaviarsill plus gubbröran. Det mesta på fat och i grytor smakade väldigt gott och fick godkänt eller mer därtill, som julskinkan, köttbullarna, kryddig fläsksida och renskapsgrytan med potatispuré. Ett par undantag fanns där kryddningen helt verkade ha glömts bort, som lite sälta på torsken och den kryddstekta laxen, plus att den apelsinkokta pumpan inte smakade apelsin alls eller något annat. Det var smakfullt att endast ha 3 desserter, vilket förstås räcker gott. Men dessa borde då alla varit 10-poängare tyckte vi, vilket bara chokladmoussen var. De andra var vi lite tveksamma till. Birka Gotland får dock ett plus för sin fina glassvagn som redan har nämnts och den fina godispåsen. Även om fartyget har simultan underhållning på flera ställen, i lobbybaren, seglarbaren där duktiga pianisten Elin Örebrand exempelvis spelade och underhöll, och uppe på terrassen uppe på däck 10 där flera olika band spelade under vår kryssning, så var det framförallt julshowen i backstage som vi satte sikte på. Här var det nästan till fullsatt när den kvinnliga trion satte igång och bjöd på en glittrig julshow. Efter att ha bytt hytt från en Seaside Double till en annan av samma slag, på grund av att den första inte luktade riktigt bra, så fick jag äntligen lägga huvudet på kudden. Dag 2 på vår kryssning började med en läcker brunch i salongen, igen, även nu med skaldjur. Medan man tar kalla rätter från en buffé kan man också välja något varmt alternativ, eller kallt. Det går faktiskt också att få glass på morgonen från en meny vid bordet. Steak sandwich var förvånansvärt god, liksom min tidigare favorit avokadotoast. Mousserande vin ingår också om man vill, och kaffe. Ingen kryssning är komplett utan lite tax-free shopping. Och trots ägarbyte visade det sig att jag fortfarande kunde lita på både utbud och priser. Av det som intresserade mig hade faktiskt Birka Gotland bäst priser på alla de julkryssningar jag gjort nu under den senaste veckan. Innan kryssningen var över så hann jag även med ett snabbt besök i Archipelago Spa som jag blivit så fint efter renoveringen. Bad- och bastuavdelningen är nu större. Här finns både ång- och torrbastu liksom jacuzzi både inne och ute på däck.
Det finns också mer plats att njuta av havsutsikten, även från den nya gemensamma torrbastun. Birka Gotland har något som andra fartyg kämpar med, och det är personlighet och värme. Det hittar man en god dos av även nu inför jul. Det finns visserligen några saker att fortfarande putsa på ombord, men det är svårt att inte charmas av fartygets julstämning. Tack för att ni har hängt med oss på ännu en tur, denna gång på Östersjön. Vi hoppas att ni har tyckt om den här videon och känner er inspirerade att ut och julbordskryssa ni också. Följ oss gärna på sociala medier, så ses vi i nästa video. Hej då!